Thank you.
Innan. Va? Ja, jag sa att du skulle komma hem till och ändå så spelar du in. Nu vet jag och du visste redan att vi behöver din hjälp. Var du tvungen att spela just idag? Du vet att idag så träffar vi de andra. Ska vi komma där klockan 10 på kvällen eller? Och så bara 2 timmar så åka hem igen. Eller? Thank you.
Thank you.
Woo!